var Qi Huangti, kung av Xin, som lät bygga den kinesiska muren och bränna alla böcker i Kina. Detta hände på Hannibals tid, innan Jesus var född. Det var kungen av Xin, Qi Huangti, kring alla kungariken han besegrat, lät han bygga den kinesiska muren. Muren blev 2000 kilometer lång. Sex kungariken blev ett. Det var Qi Huangti, kung av Xin, som blev orsak till kinesiska hostan, den svåra brandrökshostan i Kina. Hostan spreds från miljoner bål där Kinas böcker brann. Det var kungen av Xin, Qi Huangti, som lät bränna gula kejsardömets böcker och Shuangs och Konfucius och Laozes böcker. Kinas historia ska börja med mig, präntade Qi Huangti. Det var 3000 års kinesisk pränt som Qi Huangti lät bränna upp på bålen för att historien skulle börja med honom. Var och en som gömt någon bok blev märkt med glödga järn. Den som blivit märkt med glödgat järn blev sänd till den kinesiska muren. Fick bära sten och mura stenar på muren. Var och en som gömt undan en skrift blev slav på Qi Huangtis mur. Det var kungen av Xin, Qi Huangti, som drev ut sin egen moder ur Kina. Han tyckte att hon var för lätt på foten. Domen stred mot kanonisk rätt. Detta var oerhört. Tänkas att Qi Huang av Xin ville stryka ut ur minnet allt förgången, för att därmed döda minnet av sin moder, för att dräpa en enda messias, lät Herodes döda alla judebarn. Eller ska man tro om Qi Huangti att det var evigt liv han önskade i Kina och brände skrifterna för att besvärja tiden och sände bort sin mor för att själv bli början och byggde muren för att utestänga döden med trolleri, men det finns inget slut på muren. Gick allting ut för att stänga in och därmed stänga ut. Över liv och död, i tid och rum, ville Qi Huangti måhända regera. Hans palats hade lika många salar som året har dagar. För Kinas folk blev detta en dyr symbol. Borges har sagt i en märklig skrift att skuggan av kinesiska muren är skuggan av en härskare som ville plåna ut sitt rikes hävder ur historien, stryka 30 seklers odling från jorden, bygga upp en mur omkring sig själv mot döden, med palatsets solvalvsrum betvinga tiden, och att den idén måhända var estetisk. En skönhetssyn av motsättningen mellan att bränna upp
och utplåna från jorden en världskultur. Att låta den försvinna som rök och fjunfin aska i monsunen. Och istället bygga upp en mur kring intet. Och innanför den muren göra något som heter Qi Huang Ti, kung av Xin. Qi Huang Ti, kung av Xin.